Winter is coming. Du skulle kunna gå i samma obsklass eller något. Det är ju mina scenkläder. Alltså jag är egentligen lite för pryd för att lyssna på alla er Kants låtar. Vem är det som stönar egentligen? Ja. Jag bara gjorde det. Vad ska tanterna säga? Så mycket bättre. Säsongspremiär 20 oktober på TV4 och TV4 Play.